Hej och välkomna tillbaka till Enkla Fläta. Idag ska vi se hur med den här superfina bellfrisyr som är perfekt nu när Halloween snart är här. Börja med att ta upp en del hår vid pannan och fäste med en hårklämma. Jag ser samma sak på andra sidan. Plocka sedan upp håret på toppen av huvudet. Ta sedan en kam eller liten borste och borsta håret under åt fel håll så att få mer volym. Tvista sedan håret som jag gör här och fäst med några hårnålar så att det sitter bra. Jag föredrar att sedan ta upp håret så jag precis tvistar och fäster med hårnålar och sätta lite energin i snodd och gör en så kallad half a ponytail av det. Sedan tar jag denna half a ponytail och börjar göra en messy bun. Det väljer jag att göra genom att tvista håret lite hur som helst och sedan fästa med några hårnålar. Sedan tar jag håret från en av hårslingorna som jag fäste med hårklämman tidigare och sätter den löst ovanför bullen så som jag gör här och sedan fäster jag den med hårnålen där jag tycker att det passar. Därefter gör jag samma sak med slingan på andra sidan. Sedan tar jag bara ett gult band och knyter runt bullen. Tack så jättemycket för att du tittade. Hoppas att du tyckte om videon och glöm inte att prenumerera och ge mig en tumme upp och ses snart. Hejdå!